Det var sent kväll, vi hade spelat och hon vaknar. Trött och frusen stod jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde någon mumla något om saknar. Där i gräset satt en man och en liten hund. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord. Får man ta hunden med sig i bilen? Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du spelar man, då blir jag glad. Jag svarar lite enkelt som man gör. Du, din hund kommer säkert i himlen när den dör. Någon ropar, det är dags att åka hem. När jag satt där i bilen tänkte jag på frågan igen. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord. Får man ta hunden med sig i bilen? Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. För man det du spelar man, då blir jag glad. För honom var frågan så viktig att han förtjänade ett ärligt svar. Men vem kan svara riktigt på hundar som dör för på jorden stanna kvar? Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga och det är dags att lämna denna jord. Får man ta hunden med sig i bilen? Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du spelar man, då blir jag glad. Yeah. Ja, det får fan räcka så här.